Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Provsmakning, provsmakning! Ja, vad tror du om den här? Ja, färgen var ju väldigt fin. Ja, den ser väldigt fin ut. Och blåbär, ja. Blåbär, jag tycker ju blåbär är väldigt gott. Så smakar det verkligen blåbär så tycker jag ju att det är riktigt, riktigt gott. Det skulle jag nog säga. Men vi tar väl och läser lite om den här då. Så vi får reda på lite mer. Cuba Blueberry 700 ml på 30%. Cuba Blueberry är känt för den stygga blålila färgen som ger några fantastiska drinkar. Den är framställd av den finaste äkta vodka, destillerad 3 gånger. Cuba Blueberry har en skön mjuk smak och tillför en fräsch hint av solmogna blåbär. Cuba Blueberry kan kickstarta vilken fest som helst och möjligheten att blanda härliga drinkar är många. Kan skakas med is eller blandas med otaliga läsk eller juicer, serveras alltid med mycket glass. Glass? Ja, det var det. Alltså, jag har ju kopierat en text som jag hittade om den här. Men kan även avnjutas ren som en shot, vilket ger en mjuk smak av mogna blåbär på tungan. Köpt på Bordershoppen i Puttgarten för 108,55 kr. Pris på Systembolaget 249 kr. Men de har inte Cuba Blueberry, för så roligt ska vi minsann inte ha det. Det ska vi inte. Nej. De har smaken mango. Och fram tills nyligen så har de enbart haft smaken mango. Men de har faktiskt börjat med en smak till på Systembolaget i Sverige. Har de? Japp. Jaha. De har börjat med dry lemon. Har de det? Den har jag inte smakat, så jag vet inte hur den är. Okej, okay. Ja. Det var nyheter. Ja, det var faktiskt en liten nyhet att de har börjat med en till på Systembolaget i Sverige. Det finns ju väldigt många sådana här olika Cuba. Och ja, jag har gjort en boxing på några tidigare som ni kanske har sett. Och ja, Cuba Cola är ju en favorit. Men, ja. Får jag be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite musik också. Blåbärsmusik? Ja, blåbärsmusik, ja. Mm. Jaha, ska jag ta och hälla upp lite då? Ja, tack. Ja, tack, det är bra. Men det var inte mycket. Nej, den kan vara nog giftig den där. Ja, men blåbär, det är väl gott, va? Ja, men färgen ser ut som viol och viol kan smaka tvål. Vad sa du att viol kunde smaka, sa du? Tvål. Tvål? Mm. Blir det för mycket viol, då smakar det tvål. Ja. Och det har samma färg som viol, så jag är lite skeptisk. Okej, okay, ja. Men smakar det blåbär, då kommer den vara jättegod. Ja, jo, det är sant, ja. Lite 7-Up kanske? Ja, tack. Ja, tack. Det är bra. Vill du ha lime i? Ja, det är nog... Ska vi prova utan först? Ja, vi provar utan, får se. Vi går utan till att börja med. Ska vi se. Ja, den doftar ju mer viol än blåbär. Ska vi lukta från den här också? Ja, så vi får... det kan vi göra. Det blir lite mer rättvist. Ja, små... ja, viol luktar det. Ja, jag tycker inte att det luktar så mycket blåbär. Nej. Det håller jag faktiskt med om. Och det luktar precis likadant här i. Ja, lite svagare doft. Ja, lite mindre. Ja, ja, men vi säger väl skål. Ja, vi tar en skål på det. Det smakar tvål. Ja. Nej. Nej. Ja. Ungefär som två, ja. Skulle jag också säga. Jag ger en chans att prova lite. Ja, lite
lime. Lime. Ja, det var ganska mycket lime. Ja, ta en skvätt till. En hel del lime var det faktiskt. Vi tar och provar igen för att se om det blir någon bättre. Jag tar ganska mycket lime också, ska vi se. Mm, doften är exakt likadan. Ja, det luktar ganska mycket tål. Nej. Nej. Smakar likadant. Kanske ja. Ja, nej. Lite friskare kanske. Men det här var väl ingen god, eller? Nej. Jag trodde danskarna kunde sin Kuba, men... Ja, alltså... Jag skulle ju säga att de flesta Kuba som jag har smakat, de har varit riktigt, riktigt goda. Speciellt Kuba Cola, vilket är min favorit. Karamell? Ja, Kuba Karamell menar jag naturligtvis. Mm. Jag sa fel. Mm. Men ja, sen har vi Kuba Raspberry, den med hallonsmak. Också en av mina favoriter. Riktigt, riktigt god. Jag har men den karamell. Här. Den där, nej. Det är ett misslyckande utan dess like. Jag gör så här, gör jag. Ja, du får dubbel. Ja. Dubbel. Ja, alltså det smakar inte blåbär. Nej, vi rekommenderar inte den. Nej, absolut inte. Men vilken sa du då? Du sa karamell som rekommendation. Ja, karamell, den är liksom wow. Mm. Är det någon mer rekommendation? Ja, det är ju Kuba Raspberry, den med hallonsmak. Okej. Okay. Också en av mina favoriter. Ja, jag har karamellen. Den är 2 tummar upp. Ja, den är giftigt god skulle jag vilja påstå. Och sen är jag ju väldigt svag för mango. Den tycker den är väldigt god att blanda med. Ja, den är inte min favorit kan jag säga. Men den är betydligt godare än den här dock. Ja, absolut. Ja. Och, den där behöver vi inte köpa någon mer. Nej. 1-10? Ja. Nej. Minus. Bara minus. Inte ens en siffra, minus. Ja, men nu har du ju sagt minus 2 på en extremt dålig grej. Okej, okay, minus 1. Okej, okay, då säger vi 0 kan vi säga. Ja, 0. Ja, 0. Ja, ja, jag får hålla med 0. Jag säger också 0. Mm. Ja, ja. Inte god alls. Nej, den är inte god. Jag skulle absolut inte rekommendera den här. Det är inte ens blanda med massa olika saker. Jag tror inte den går att få god överhuvudtaget. Jag tror att den är förstörd. Ja. Faktiskt. Jag skulle säga Mission Impossible att få den här god. Det är liksom... Mm. Nej. Jag håller med dig, det går inte. Nej. Eller ja, det kanske går, men vi tror inte det. Nej. De har misslyckats med den här helt enkelt. Mm. Det smakar inte blåbär, det smakar tvål liksom. Ja, det gör det. Ja. Nej, usch, säger jag bara. Fattar inte det där. Ja, men det var väl egentligen allt för den här gången. Ja. Ja. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Trevlig helg på er. Skål! Skål.